Idag så handlar det väldigt mycket om en mötesplats mellan människor, men kanske också ett möte med Gud själv i gudstjänster och samlingar. Ja, jag heter ju Anna-Lena Andersson och jag jobbar som kyrkvaktmästare och lokalvårdare åt Jokkmokks församling. Det är ju ingen slump att man väljer den här platsen, att man väljer just Jokkmokk som en av de här 5 olika platserna i övre Norrland där marknad skulle få hållas en gång om året. För den här marken som vi ser här ner mot Talvatissjön och det här, det var ju sedan urgammal tid ett vinterviste, ett talvatis för Jokkmokkssamerna. Och om jag har förstått när jag har läst de här protokollen rätt från lite utgrävningar här, så har man hittat härdrester som dateras tillbaka till 1300-talet. Så här har det funnits aktivitet jättelänge. Och det sägs vara ett bra vinterbete för renarna. För Talvatissjön fanns inte, utan det var en skogsmyr. Så det fanns bra bete för renarna här. Dessutom ligger ju det här stället på färdvägen. Man färdades ju sjövägen på den här tiden. Så när man kom efter Luleälven upp här så gick man i land nere i Kyrkogårdsviken och så gick man över Morkan här vidare till nästa sjö för att ta sig vidare uppåt landet. Och här fanns det ju redan pågående möten. Det var handelsväg långt före marknaden etablerades här i Jokkmokk. Man har hittat fynd och dokument redan från början på 1500-talet om varor som har fraktats upp från kustlandet via den här vägen och högre upp och längre in i landet. Så köpmännen kom med salt, socker, smör, mjöl, silver, vadmal och bytte till sig då pälsverk och skinn och kanske någon torkad fisk och sådär. Så det här var ju ett etablerat handelsområde. Människor färdades, man färdades över till Tysfjord i Norge, över till Finland och så vidare. Så det här ville ju kungen och kronan naturligtvis få lite kontroll på. De ville kunna ta upp sin skatt både från befolkningen som fanns här men också av köpmännen. Så därför så tillkom då beslutet att man skulle placera en marknadsplats här. Och så blev beslutat att man fick bara handla här och bara en gång om året. Och då förlades den ju, eller jag på att säga, den kallaste tiden på året i februari till Kyndelsmässa ofta. Därför att då hade alla myrar och alla sjöar frusit så man lätt kunde färdas fram här. Så att den organiserade delen av marknaden och egentligen också kyrkoorganisationen startade ju då 1605 eller 1602 finns det också ett dokument som säger att kungen tog det här beslutet. Men från den tiden så har vi då obruten marknad. Och jag hoppas att vi får räkna även det här året i pandemins tid som att vi faktiskt har marknad även om den nu sker digitalt. Så att vi får fortsätta att säga att vi har en obruten marknad i mer än 400 år. Den kanske är 500 år, den kanske är 600 år egentligen.
eftersom handel har skett här i all tid. Jag ska tjuvlåna en formulering från en tidningsartikel om varför det blev just här. Och varför man skapade en marknadsplats överhuvudtaget. Och då står det så här. Det är Kjell Lundholm som har skrivit detta. Jokkmokksmarknaden har traditioner från tidigt 1600-tal. Den hölls ursprungligen vid Talvatissjön och tillkom på initiativ av Karl IX, som därmed slog flera flugor i en smäll. Skinnhandeln kunde regleras, skatteuppbörd ske, ting hållas och kristendomen predikas bland samerna. När vi nu har varit här och tittat så tänkte jag att vi kan gå ner och titta på Aitte, på ett föremål som faktiskt finns kvar från den här första kyrkan. Jag skulle vilja berätta om det här kollektbössan som finns här i det här skåpet. Som är ifrån Jokkmokks första kyrka. Den som byggdes 1607. Det är egentligen ett schatull, tror man, från... man kunde ha kungliga dokument i den eller sådär. Men sen gjordes om till uppsamlingsbössa för kollekter eller andra insamlingar. Och det är det enda föremål som vi har, som vi med säkerhet vet fanns också i den där första kyrkan. Och sen har den liksom följt med, så den har ju då sen varit i det som vi nu kallar för våran gamla kyrka, som byggdes 1754. Och den hängde med där ända fram till för något år sedan, då den lånades ut hit till Aitte istället i deras utställningar. Från 1638 så skriver Anders Kanuti brev till Axel Oxenstierna och klagar, för han säger att vi har bara några få dagar, inte mer än 8 eller 10 dagar på oss att vara här uppe. Och på den här korta tiden så ska man alltså hinna med hela årets gudstjänster. Man ska predika för dem, man ska läsa för dem den kristliga trons huvudstycken och därtill förhöra dem. Meddela dem Herrens nattvard, viga brudfolk, döpa barn, intaga kyrkogångshustrur och begrava lik. Men nu användes största delen av samma tid till världsliga sakers förehavanden. Ty så måste samerna utgöra kronans utlagar och deras tjänst och utföra deras ting och rättegångssaker, hålla marknad och skaffa skjutsrenar både till kronans utlagor och samt handla det man behövde av kött, mjöl och salt och så vidare. Och naturligtvis så förändras ju livet i och med att samhället utvecklas och blir annars. Och kristendomen har ju fått en annan roll i samhället. Så kyrkan följer ju med också i den utvecklingen. Och marknaden idag för kyrkan är ju kanske mer en mötesplats för människor. Där ganska många 100 människor möts i församlingshemmet, i kyrkorna, på konserter och så vidare. Och sådana som bara vill titta på våra kyrkor.
Den första kyrkan från 1607 använde man ju då nästan i 150 år, tills man nog tyckte att den började bli ganska dåligt skick. Och då beslutade man sig för att bygga en ny kyrka, och då blev det vi kallar för Gamla kyrkan idag. Och den såg ut ungefär som den här kyrkan som vi nu sitter i. Tyvärr brann ju den ner 1972. Den invigdes 1754 men brann ner då 1972. Så det vi sitter i är en replika av den kyrkan. Man försökte bygga upp den precis som den såg ut, den som var från 1754. Och det var ju en totalbrand som hände då. Så att det fanns egentligen ingenting man kunde spara förutom några små träbitar egentligen. Så att korset och träet i de här lamporna här i kyrkan, det är från den kyrkan från 1754. Den kyrkan brann faktiskt 2 gånger. 1941 brann taket av därför att man hade en kamin som stod ungefär här. Och kaminröret blev för varmt så att det tog eld och taket brann av. Och då bestämde man sig för att nu ska vi sätta in elvärme för att klara oss från brand igen. Men tyvärr så hjälpte inte det, utan det var ett elfel som ingen upptäckte då förrän den var helt övertänd och brann ner totalt. Så det var ju lite tråkigt, men man tog ganska snabbt beslutet att den ska byggas upp igen. Så att då har vi ju den här kyrkan som vi använder varje vecka. Det är mycket dop och vi har många vigslar i den här kyrkan. Och mindre samlingar. Från första början så hade ju kyrkan en ganska stor roll i människors liv. Stat och kyrka var ju ett och detsamma. Så kungen var ju på ett sätt också huvudman för kyrkan. Inte riktigt. Biskoparna skulle inte hålla med om det. Men det var ju han som beslutade att det skulle finnas en kyrka i Jokkmokk till exempel. Och mycket av det här med folkbokföring till exempel sköttes ju via kyrkan. Dop och vigslar och begravningar naturligtvis. Men även skolväsendet stod ju under kyrkans roll. Så kyrkan har ju alltid haft en ganska stor roll i människors liv. Och här under marknaden så blev det ju väldigt tydligt att man på några få dagar skulle hinna göra ganska mycket kyrkliga ärenden. Under marknaden så är det ju full rulle här i den här kyrkan, eller i båda kyrkorna. Vi har gudstjänster, morgonböner. Vi har öppet då så att turister får komma in och titta på kyrkan under dagen. Och på kvällarna så är det ju konserter. Så det är väldigt välbesökt. Vi har flera hundra besökare varje dag i kyrkorna under marknadstiden.